fast bollen. Besara, Bakir Sioglu. Det är ett makalöst avslut och man måste lyfta Kennedy. Inte bara för ett sånt här drömmål va? Där han liksom skruvar in den i bortre. Björkström hinner försöka gå upp och täcka det hela. Och det är chanslöst för Höje att göra någonting. Det är lugnet i passningsspelet med mera. Och bara några minuter senare, Nasir Besara. Fantastiskt mål också. Kolli lite olyckligt som släpper bollen mellan benen, stoppar upp den och så Besara den enda lösningen han kunde ta. Han ville ju överträffa Kennedy så det gjorde han ju också. Jag slog den i andra, sa han då.